Rikke, jag såg du ute och gå idag. Ja, jag är ute och gå. Vad ska du? Godishuset. Aha, godishuset. Vad ska se nu då? Ska du kalas? Köpa tobak. Tobak på godishuset, ja. Är det billig tobak det? Ja, det är billigast stället tror jag. Du röker mycket, ja. Vad tror du? Väl en del. Vad jobbar du med nu då? Nu gör jag ingenting. Vad kunde du tänkt att jobba med? Ja, jag ska väl ut och svetsa igen, har jag tänkt mig. Du är duktig att sjunga, vet du. Du sjunger bra. Ja, kanske jag gör. Vi kanske har hört att du sjunger fantastiskt. Jag kommer ner till en dag, kan du pröva att sjunga lite? Så ser vi om vi kan få ut någonting. Ja, det kan jag väl göra. Du ska vara en riktig artist. Du. Melodifestivalen har varit en låt. Visst fan, det har varit någonting. Du har ju allt, vet du. Hur lång är du egentligen? 1,93. Ja, det var tufft. Kom du, så ska jag med att alla känner, vet du. Ja, visst. Visst fan. Vad tror du, ska vi starta en filmstudio här i stan? Ja, men det kunde väl vara roligt. Vad ska vi starta? Hitta intresse för det. Ja, det borde finnas väl. Ja. Hvis vi startar vi två så kan det väl gå det väl. Vad sa du? Hvis vi två startar upp. Så kan vi böka med, så kan vi välja ut våra egna artister, vet du. Ja. På Facebook vad fan som helst, så många som inte sett. Ja. Det är många, det är många modeller och pin-up-tjejer och fan allt möjligt. Motorcykelklubbar. Ja, perfekt. Helsängde så gud vad fan ni heter alla samman. Ja. Alla kan vi med. Va? Ja. Vi kan vi med alla samman. Ja, vi startar världens rövarkula där då. Det blir riktig rövarkula. Ja. Men det kan bli en fin rövarkula. Vi kan se ut hela Hollywood. Ja, du ska. Hvis fan kan med det. Vi kan starta det små, det är inget problem. Nej. Vi kan göra hela avviket till Hollywood. Ja, det vore något det. Ja, fan det är en... Ja, det är fel stad. På en Sunset Strip och grejer. Ikke fel stad det här, det kan bli en jävla bra stad. Ja, det är det. Det ska vara en liten stad så du kan vara mer koncentrerad vad vi håller på med. Ja. Så vi inte drunknar, vet du. Så vi inte har för dyra hyror, vet du. Nej, precis. Vad tror du om Ingestrand-restaurangen? Ja, det står ju tomt bättre att det kommer till användning. Ja, vi sa det väl. Jag ska föreslå det faktiskt. Ja. På kommunen. Där kan vi ha motorcykelklubb och allt möjligt, Fingersson. Ja. Café kan vi ha och allt. Ja. Är du ute och dansar någonting? Nej, jag har pysslat lite som jag med sånt. Vad syns det med det? Dåligt med dansing. Men du sjunger i alla fall. Ja, det gör jag. Du har sån fin pinsering i ansiktet, måste jag säga. Det var fint. Ja. Gör det ont, eller? Nej, det gör det inte. Är det inte kallt på vintern? Ja, lite. När det blir neråt minus 20 där så känns det, man. Ja, men det bra. Vad gör du med att ta dem ut, eller vad gör du? Ja, nej, fan, de får sitta där. Hvis det är 30 minus också? Ja. Herregud, man kan frysa fast du. Ja, får vara ute korta perioder bara. Ja, men då säger jag att vi startar lite filmstudio, menar. Ja, det tycker jag. Vi ser det. Tack för intervjuet. Tack så mycket. Tack.